Nej, men hej på er. I dagens vlogg tänkte jag berätta lite grann om varför jag valde att lämna Radio Sandviken. Så startade jag en video som lades ut den 13 juni här på min YouTube-kanal. Den här videon, den uppskattades inte av Radio Sandvikens ordförande som ganska snabbt la ut den på sin tidslinje och skrev att jag bara snackar skit. Det har jag naturligtvis all rätt att tycka. Men häromdagen, då skrev han till mig att jag skulle plocka bort den här videon. Annars skulle det hända trök, som han skrev. Jag svarade naturligtvis att nej, jag kommer inte att plocka bort någon video för att någon annan säger till mig att göra det. Då hotar alltså Kahn mig med att han ska anmäla videon för upphovsrättsbrott. Men på vilket sätt den strider mot upphovsrättslagen, det förstår jag inte. Det är en video som informerar om varför folk inte ska fortsätta kontakta mig angående Radio Sandvikens musikmix. Hur nu Radio Sandvikens ordförande kan ha så mycket emot att jag berättar det, det förstår jag faktiskt inte. Men däremot så förstår jag att YouTube har ganska stränga regler för falska anmälningar om upphovsrättsbrott. Så därför så råder jag Radio Sandvikens ordförande, gör inte anmälningar om upphovsrättsbrott om du inte är 100% säker på att det verkligen är ett upphovsrättsbrott. Tack för mig.